Jag ska här berätta lite om Satan, som en gång kallades Lucifer. Många kallar han det fortfarande, men det var hans namn när han var en god ängel och befann sig i himlen. En gång i tiden, det kan vara svårt för många att förstå, men en gång i tiden så prisade han Gud i himlen. Den mest ondskefulla varelse som existerar prisade Gud en gång i tiden. Den ängeln var den vackraste av alla änglar. Och han hade den högsta visdomen av alla änglar. Och vi vet inte hur länge han var i himlen innan han inte fick vara kvar där. Men det kan röra sig om väldigt lång tid, det vet vi inte. Men till slut så blev han högfärdig och kastades ut från himlen. Denna bilden vi ser här representerar det att Satan då faller från himlen ner på jorden. Tyvärr. För denna jorden har blivit kaos på grund av Satan och hans demoner som valde att följa honom. Jag ska nu ta upp fakta som sagt om Satan i denna videon. Så vi kör igång. Först vill jag tala om att jag såg en video av en annan kristen en gång som sa det att Satan kan bara vara på ett ställe samtidigt för att han är en person. Men jag vill tala om till er som inte redan vet det att Satan har så otroligt mycket makt och han är överallt i denna världen samtidigt. Så att annars hade han aldrig kunnat lura hela världen som han har gjort. Så jag vill bara börja med att berätta det att Satan finns överallt. Han finns liksom inte bara i London just nu i England, utan han finns även här i Sverige, han finns i Afrika, han finns i USA, oavsett vad, han finns överallt. Han har otroligt mycket makt. Och Satan är lögnens fader. Och han var den första lögnaren. Och han hatar alla utom sig själv. Han bryr sig inte om någon utan sig själv. Han bryr sig inte ens om demonerna som följer honom. Man kan läsa i Johannes 8:44. Där står det: ni har djävulen till er fader, och vad er fader har begär till, det vill ni göra. Han har varit en mördare från början och har aldrig stått på sanningens sida, eftersom sanning inte finns i honom. När han talar lugn talar han av sitt eget, ty han är en lugnare, ja, lugnens fader. När han var en god ängel, den tiden han var en god ängel, det räknar man inte med här. Det här menas när han blev Satan, när han blev förvandlades, när han blev ond. Ända sedan dess har han varit en lugnare. För innan det givetvis så var han ingen lugnare. För ingen lugnare får vara i himlen. Och det finns väldigt många i denna världen som vill följa Satan. För att de tror att Satan är snäll emot dem. Och för de får vad de ber om. Det är inte säkert att alla som försöker söka upp Satan för att till exempel bli kändisar kommer få möta på Satan och få det de vill ha. Satan väljer ut om han vill, om man säger så, mer eller mindre. Men till exempel de flesta kändisar i denna världen följer Satan. Många kändisar har erkänt i intervjuer. De talar om i låttexter och så vidare att de är dyrkare av Satan.
Och man kan ofta se dem, som ni ser framför er här, göra satanistiska tecken. Som den här, till exempel, som de gör här, 666-handgesten. Och jag vill inflika till er nu som säger det att... jag vill tala om liksom att alla som gör den här gesten är inte satanister. Ibland råkar man göra det utan att tänka på det. Det har även jag gjort i mitt liv utan att liksom tänka på att det har blivit sett ut så. Och vissa gör den för att liksom tala om att det här är bra, liksom det här är gott eller någonting sådär. Så att det har dubbla meningar, dubbla budskap vill jag tala om. Men som ni ser framför er här, det här är ingen slump. Det här är att dyrka Satan. Ni som tror att det är en slump är förblindade av Satan tyvärr. För att det finns tusentals, om inte mer, kändisar som om och om och om igen, bild efter bild efter bild, visar upp bland annat den här gesten. För att de måste göra som eliten säger åt dem att göra. De måste lyda dem för att få behålla sitt kändisskap, kunna fortsätta vara med i de största filmerna och så vidare, få släppa ut sina skivor och så vidare, få in pengar, fortsätta vara riktigt rika och så vidare, och äga det de vill ha i det här livet. Så att vissa dyrkar Satan direkt. Som man behöver inte vara kändis för att göra det. Alltså vissa liksom ber till Satan, vissa ber om vägledning och så vidare till Satan och har en personlig relation med Satan. Men vissa gör bara som eliten säger eller gör dessa tecken, även fast de inte är kändisar, för att de vill göra som kändisarna gör. De tror att de är coola när de gör sånt här. För jag har liksom sett folk som inte är kända som har gjort de här tecknena. Och man kan ju förstå att de flesta utav dem har ju fått liksom idén att göra det efter att de har sett kändisarna göra det. De vill bli som sina idoler, om man säger så. Så att det här är ingen slump. Det här är satanistiskt, som ni ser här. Så det finns många som vill följa Satan, för de tror att Satan som sagt är snäll emot dem. För Satan ger dem då vad de vill ha. Vissa vet att de kommer brinna i helvetet när de dör, för att de säljer sina själar till Satan. Men de är så korkade att de väljer att göra det. För en kort tids njutning här på jorden. Vissa är dock lurade av Satan och tror att det är ett stort party i helvetet. Att de kommer ha det kul där. De vill liksom inte vara i himlen. De har fått en bild av att det är typ löjligt att vara i himlen. Att det är liksom, de vill inte ha med, de hatar det goda, om man säger så. De älskar ondskan, så att det finns olika slags personer. Och väldigt många ledare i denna världen dyrkar Satan också. Många utav de som har lyckats, som man säger så här i livet, följer Satan. Men inte alla givetvis, men många utav dem. Men Satan som sagt, han lurar dem bara. Han erbjuder dem värden i detta liv. Men när de dör så kommer Satan att låta dem brinna i all evighet i helvetet. Och Satan skrattar åt alla som dyrkar honom. Han liksom undrar hur de kan vara så dumma att följa honom. Men han spelar snäll just nu. Men när de hamnar i helvetet så kommer han tortera dem. Till den dagen då alla kommer brinna i helvetet. Så att när alla kastas i eldsjön, så kommer Satan även brinna där. Jag kommer läsa upp den versen lite senare. Men så ligger det till. Satan
är frestaren själv. Han frestar alla i denna världen. Men speciellt de kristna. För att de som inte följer Jesus, som inte har den heliga anden, de är redan förlorade och på väg till helvetet. Så Satan liksom är inte på dem på samma sätt. För att han har redan dem i sina händer. Men om man bestämmer sig för att börja följa Jesus, då gör Satan allt för att man ska falla tillbaka i synden och komma ifrån Jesus. I början, innan jag gav mitt liv till Jesus, en kort period innan, när jag sökte efter Jesus röst, så fann jag Satans röst och började prata med honom. Jag trodde att det var Jesus, jag blev lurad, jag hade amfetamin i kroppen också, jag blev helt borta, hamnade på sjukhus. Ett par månader efter det så gav jag mitt liv till Jesus, och det var innan jag hade döpt mig. Det var jättekort tid efter jag hade gett mitt liv till Jesus, så jag var verkligen en bebis i Kristus, som man kallar det så. Då hade jag inte lärt mig ännu att Jesus röstar, att han pratar in i själen och inte som en människa pratar. När man hör en röst som en människa prata med den. Så att jag fortsatte på samma sätt att söka upp Jesus röst och trodde att det skulle vara att jag skulle kunna prata med honom. För Jesus säger det, mina får lyssnar till min röst och jag känner dem och de följer mig. Och då var jag Jesus får. Så att liksom då tänkte jag att nu kan jag finna Jesus röst. Jag misslyckades innan när jag hade tagit amfetamin och var ett barn av djävulen. Men nu kan jag finna hans röst. Jag hade ju redan öppnat upp en dörr till Satan tidigare, när jag verkligen sökte. Och det var svartkonst det jag höll på med, utan att jag visste om det. Jag var drogad och jag liksom sökte upp. Och Jesus lyssnade inte på mig då, så att jag fann Satan. Så att jag vet fortfarande inte varför Jesus lät detta ske. Men det var som med Job, som jag kommer komma till senare i denna videon. Han lät Satan förstöra allt för honom i hans liv. Så att jag tror att Jesus tillät att Satan tog över mig precis i början jag gav mig till Jesus. För att jag den vägen skulle lära mig att inte söka efter en röst på det sättet som jag gjorde. Jesus var givetvis med mig hela tiden. Och Satan kan inte göra någonting som inte Jesus tillåter. Kommer även till det senare också, mer. Men jag blev helt borta. Sen när jag blev normal igen så har allt varit bra. Jag kan känna i mitt hjärta när Jesus talar till mig på grund av den heliga anden. Så det är Jesus röst. Men jag får även drömmar från Jesus, men det är en annan sak. Några månader eller ett år efter jag hade gett mitt liv till Jesus, jag minns inte exakt när, så kom Satan till mig mina tankar utan att jag hade sökt efter hans röst. Det var 2015 tror jag det var. Men det var för att han visste att han kunde inte lura mig då. Jag skulle aldrig liksom prata med Satan. Om han började prata med mig liksom så. Jag hade lärt mig min läxa, om man säger så, att det är inte Jesus. Så att Satan kunde inte lura mig. Så att han sa till mig att det var Satan. Innan hade han sagt att det var Jesus och lurade mig på det sättet, men nu sa han att det var Satan och han erbjöd mig en sak. Jag kommer inte gå in på vad det var. Det var en frestelse som han ville att jag skulle tacka ja till, som han kunde fixa åt mig. Men jag tackade nej. För jag visste att jag skulle förlora Jesus annars. Och
det var sista gången som jag hade kontakt med Satan, om man säger så. Men då var Jesus med mig och han ville testa mig för att se om jag ville tacka ja till Satans erbjudande. Och det är det många som gör, tyvärr. Och Jesus blev frestad av Satan också. När Jesus var ute i öknen och fastade, så erbjöd bland annat Satan Jesus hela världen, alla riken och allting i världen. Jag tror inte Satan har erbjudit någon annan det, så länge han inte har lurat någon givetvis med att han ska ge dem det och inte menat det. Men jag är säker på att Satan hade gett Jesus allting som han erbjöd Jesus, om då Jesus hade fallit på knä och börjat dyrka Satan. Tänk vad hemskt det hade varit, då hade vi inte haft någon frälsning. Och jag tror Jesus själv hade fått brinna i helvetet i all evighet. Även fast han är Gud, så hade han tillåtit det själv, tror jag. Men Jesus, han syndade aldrig. Han tackade nej till allt Satan erbjöd. Och sen försvann han. Och en intressant sak som man kan läsa där är att han kom, Satan kom och frestade ett litet tag. Men sen försvann han. Så kom ihåg det, när du blir frestad, även om inte Satan erbjuder dig någonting med ord, om man säger så, så är det fortfarande så att han kan ge dig tankar och han kan ge dig en frestelse att göra någonting. Men om du bara håller ut, så kommer det försvinna till slut. Gud tillåter inte att han frestar nonstop, liksom hela tiden. Till slut så kommer han försvinna. Han kommer komma tillbaka och fresta dig till slut, men det kommer bli en paus emellan, om man säger så. Och kom ihåg det, när du blir frestad, att det står i Bibeln att Gud tillåter inte att någon frestas utöver sin förmåga. Gud bereder alltid en utväg ur frestelsen. Så att om du väljer att synda, så är det ditt egna val. Du kan inte säga att det var omöjligt att inte göra det, för att Gud bereder alltid en utväg. Men jag går vidare och tar upp saker här om Satan. Satan, som sagt, är en bedragare och enormt smart. En tredjedel av alla, som det står i Bibeln här för mig, stjärnorna, men det menas änglar, valde att följa Satan och inte Gud. Så när Satan blev kastad ifrån himlen ner på jorden, så var det en tredjedel av änglarna som då följde med Satan. 33%, då är det så att Satan har mycket makt. Det är liksom, om man väljer att, när man är i Guds paradis med Gud, och väljer att följa en ängel, så det, han är enormt smart. Den första han bedrog här på jorden var Eva. Och idag bedrar han hela världen. Hela världen är under hans händer, om man säger så. När det gäller Evas, när hon blir lurad, det kan vi läsa i andra Korinthierbrevet 11:3 bland annat. Där står det: men jag är rädd för att liksom ormen, det vill säga Satan, med sin list bedrog Eva, så skall också era sinnen fördärvas och vändas bort från den uppriktiga och rena troheten mot Kristus. Så att han är enormt smart. Och i Uppenbarelseboken 12:9 så står det: och den stora draken, som är ett annat namn för Satan, den gamla ormen som kallas Djävul och Satan, han som bedrar hela världen, kastades ner på jorden, och hans änglar
kastades ner med honom. Satan då blev ju högfärdig i himlen. Och vi står här i Jesaja 14:12, så ska jag läsa: hur har du inte fallit från himlen, du strålande stjärna? Detta är Satan, du gryningens son. Hur har du inte blivit fälld till jorden, du som slog ner folken till marken? Du sa det i ditt hjärta: jag ska stiga upp i himlen, ovanför Guds stjärnor ska jag upprätta min tron. Jag ska sätta mig på mötesberget längst upp i norr. Jag ska stiga upp över molnens höjder. Jag ska göra mig lik den högste. Men ner till dödsriket blir du förd, längst ner i graven. Och det står i Uppenbarelseboken 12:4. Hans stjärt drog med sig en tredjedel av himlens stjärnor. Det vill säga en tredjedel av änglarna i himlen. Och han kastade ner dem på jorden. Så att det var så det ligger till. Och Satan hatar som sagt alla, oavsett vem. Men anledningen att han hatar oss människor och vill få oss till helvetet, det är bland annat för att vi är Guds avbild. Och Satan hatar Gud, så därför hatar han oss också. Och Satan vet att det är kört för honom. Han kan inte komma tillbaka till himlen. Detsamma med hans demoner. Deras framtid är att brinna i den eviga eldsjön. Så att han är väldigt avundsjuk på att vi människor har en chans att få komma till Guds paradis. Därför gör han bland annat så att den här världen lever i synd. Så att då är man ett barn av honom och så vidare. Så att i första Johannesbrevet till exempel 3:8 kan man läsa: den som gör synd är av djävulen, ty djävulen har syndat ända från begynnelsen. Och de som inte följer Jesus, de har Satan i sig. Spelar ingen roll om man är liksom följer en annan religion än kristendomen, eller om man är ateist. Satan finns i dem. Demoner finns i dem som inte följer Jesus. Och Satan flög in i till exempel Judas, som valde att vända sin rygg mot Jesus, som bedrog Jesus. Och vi kan läsa i Apostlagärningarna 5:3. Där står det: då sa det Petrus: Ananias, varför har Satan uppfyllt ditt hjärta så att du ljög mot den helige ande och tog undan en del av pengarna för jorden? Så att Satan försöker givetvis få de kristna att göra otyg, att synda. Och det finns många kristna som avfaller ifrån Jesus för att Satan har en plan för alla kristna som börjar följa Jesus att ta dem ifrån Jesus. Så att även fast man är kristen och är fylld av den helige anden, så blir vi frestade. Satan påverkar våra tankar så sätt att han vill få oss att tänka på synd, på saker som vi inte ska göra. Han kan ge oss känslor av obehag. Liksom, och så att om man ska sprida ordet till någon till exempel, så kan liksom Satan, då är Satan på en och hans demoner, för att man ska liksom
bli orolig och så vidare. Men Satan har inte större makt än vad Jesus har, och Jesus är i en med, genom den helige anden. Så att man, det är bara motstås Satan, så kommer han till slut fly bort från en. Och då slipper man honom. Det kan vi läsa i Bibeln också. Jag ska läsa den versen. Det står i Jakobs brev 4:7. Underordna er därför Gud. Stå emot djävulen, så skall han fly bort från er. Det var som jag har känt, liksom till exempel när jag skulle gå ut och evangelisera en gång till exempel, så kunde man känna sig lite spänd innan så där, för man vet aldrig vilka man möter på och så vidare, och det finns ju många som hatar Jesus. Men när man väl är där ute, alltså det går inte att beskriva, då är man så uppfylld av den heliga anden att man är liksom helt orädd. Alltså det är för Jesus, liksom man, alltså det går inte att beskriva, alltså det är en otrolig känsla. Men liksom det är väldigt viktigt med bön och sånt också innan man sprider ordet, men även när man gör överhuvudtaget, givetvis är det väldigt viktigt med bön. Och som det står i Bibeln, liksom, ta på er hela Guds vapenutrustning. Jag kan läsa den versen, för den är väldigt, väldigt viktig när det gäller att kunna motstå Satan och hans attacker. I Efesierbrevet 6:10-18 så står det: till sist, bli starka i Herren och i hans väldiga kraft. Ta på er hela Guds vapenutrustning, så att ni kan stå emot djävulens listiga angrepp. Ty vi strider inte mot kött och blod, utan mot furstar och väldigheter och världshärskare här i mörkret, mot ondskans andemakter i himlarna. Tag därför på er hela Guds vapenutrustning, så att ni kan stå emot på den onda dagen och behålla fältet, sedan ni fullgjort allt. Stå alltså fasta. Spänn på er sanningen som bälte kring era höfter och kläd er i rättfärdighetens pansar. Och sätt som skor på era fötter den beredskap som fridens evangelium ger. Tag dessutom trons sköld, men den kan ni släcka den ondes alla brinnande pilar. Tag emot frälsningens hjälm och andens svärd som är Guds ord. Gör detta under ständig åkallan och bön, och bed alltid i anden. Vaka därför och håll ut i bön för alla de heliga. Så att det är väldigt viktigt att be om Guds beskydd, och liksom att, ja, att och att man då motstår djävulen. Om man på minsta möjliga sätt kan känna det, att nu kommer Satan hit och frästa mig, det är bara motstå honom. Det kan vara jobbigt, men till slut kommer han fly ifrån dig. Så ligger det till. Och en sak jag vill säga också om Satan är att han är rädd för Jesus. Han är livrädd för Jesus. Och det står även i Bibeln att de onda andarna bävar för Gud. Alltså de darrar för Gud. Det är lika så med Satan. Om man jämför Satan med Jesus, så skulle Satan se ut som en liten oskyldig blomma. Satan är ingenting emot Jesus. Så att så är det. Och till de gifta paren så finns det en bra vers i första Korinthierbrevet 7:5. Om man då behöver hålla sig borta ifrån varandra lite, om man känner att, om båda känner det,
Det står så här: håll er inte borta från varandra utan möjligen för en tid med bådas samtycke, så att ni kan ägna er åt bönen, och kom sedan tillsammans igen, så att Satan inte frestar er, eftersom ni inte kan leva avhållsamt. Så att det är en bra vers för alla som är gifta. Och en vers som jag vill ta upp, som är om djävulen, som beskriver han väldigt bra, väldigt kort, i Johannes 10:10. Där står det 20, det vill säga Satan. Det kan handla om den här versen kan faktiskt tala om människor också, beskriva människor på detta sättet, men det här handlar ändå om Satan i största del i alla fall. Det står: tjuven kommer bara för att stjäla, slakta och döda. Jag, det vill säga Jesus, har kommit för att det ska ha liv. Ja, liv i överflöd. För att kunna stå emot Satans attacker så krävs det mer än en intellektuell tro på Jesus. Man måste liksom lyda Jesus. För då har man hans beskydd. Och man måste liksom leva heligt, och det ingår i lydnad till Jesus. I första Petrusbrevet 5:8 så står det: var nyktra och vaksamma. Er motståndare djävulen går omkring som ett rytande lejon och söker efter vem han kan sluka. Så tror man på Jesus, att han finns, men dricker sig berusad, eller om man tar droger eller någonting, så det spelar ingen roll, då låter Jesus Satan ta över den, liksom komma in igen, för att det har man valt själv. Så att det gäller att leva ett heligt liv. Men Jesus kommer tillåta att man som en följare av honom kommer få möta förföljelser och sånt där. Om man då på riktigt följer Jesus, så till exempel när man sprider ordet till andra och så finns det alltid folk som liksom inte gillar det. Man kan bli påhoppad och så vidare. Det finns folk som har liksom blivit mördade i Jesus namn för att de trodde på honom. Så att, och det kommer bli värre med tiden. Hur mer vi kommer fram i framtiden, så blir det värre och värre för de kristna. Men man som jag sa tidigare i denna videon, Satan kan fortfarande inte göra någonting. Ingen kan göra någonting. Inte röra ett hårstrå på ditt huvud om inte Jesus tillåter det. Vi kan läsa om Job som jag ska ta upp här. Det är intressant. Jag läser ett stycke om vad som hände med honom i 1:8-12 i Job. Då står det: då sade Herren till åklagaren, det vill säga Satan: har du lagt märke till min tjänare Job? Ty på jorden finns ingen som är så from och rättsinnig, ingen som fruktar Gud och undviker det onda. Åklagaren svarade Herren: är det utan orsak som Job fruktar Gud? Har du inte på allt sätt beskyddat honom och hans hus och allt vad han äger? Du har välsignat hans händers verk, och hans boskapsjordar breder ut sig i landet. Men räck ut din hand och rör vid allt som han äger. Helt säkert kommer han då att förbanna dig rakt i ansiktet. Herren sa det till åklagaren: nåväl, allt vad han äger är i din hand, men du får inte räcka ut din hand mot honom själv. Satan gick då bort från Herrens ansikte. Det vill säga, Satan får bara göra det Gud tillåter och ingenting annat. Så att så är det. Och när Satans tid är ute så kommer han
som sagt, med alla demonerna och alla som valde att följa honom som inte följde Jesus, att i all evighet brinna i eldsjön. Jag läser den versen här. I Uppenbarelseboken 20:10 så står det: och djävulen som hade bedragit dem kastades i sjön av eld och svavel, där också vilddjuret och den falske profeten är. Och det ska plågas dag och natt i evigheternas evigheter. Så att det är en fruktansvärd sak att brinna i all evighet. Så att följ Jesus så får du istället i all evighet vara i paradiset. Och en annan vers som beskriver Guds makt över Satan är Romarbrevet 16:20. Där står det: fridens Gud ska snart krossa Satan under era fötter. Vår Herre Jesu Kristi nåd vare med er. Så Satan har ingen makt, som sagt, emot Jesus. Följ Jesus. Han älskar dig. Han har en plan för dig. Följ honom så får du evigt liv. Följ inte förloraren Satan. För då kommer du få spendera evigheten i eldsjön tillsammans med honom. Och det vill du inte. Gud välsigne er.